Hej mina vänner, nu har vi en ny motorcykel jag tänkte jag skulle bli av med. Det här är min egen motorcykel, men jag kör ju aldrig med den. Den här Honda XR 400. Jag tror det är 98 eller 99 eller något sånt. Har inte rullat alls långt. Snart 1200 mil. Notera att det är blinkers på den och den är faktiskt landsvägsregistrerad. De är nästan alltid enduroregistrerade där, har jag hört. Jag har ju haft den en stund, men jag har ju egentligen aldrig kört med den. Den har varit lite svårstartad och nu vet jag varför den har varit svårstartad. För insugningsgummit här är trasigt, det sprucker lite, så jag är lite sådär lagare. Så nu startar den bra och det går bra. Inget fel på den här, förutom... Ja, det är inget fel på den vad jag vet, förutom insugsgummit. Jag bytte olja och filter i den så det fräs. Kolla på andra sidan också. De anses ju vara väldigt bra med motorcyklarna. De är oförstörbara. Det är ju inte full enduro eller cross, men det är heller inte bara en enduro. Offroad, den tål ju verkligen enduroåkning, skogsåkning på riktigt. Väger inte speciellt mycket, kanske 120 kilo eller något. Bra effekt, men inte för mycket. Jag har faktiskt kört svema sådana här cyklar enduro. Vi ser om jag har lyckats få den att starta lätt nu. Innan jag startade så vi säljer den här som den står för 20 000. Om någon är intresserad. Allt finns, men skylten saknas. Men det får man väl beställa en ny.